Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag vet inte hur många av er som såg Simon Parks video igår om, ja nu kommer jag inte vara igenom hans updates, men i den så nämnde han i alla fall det här med det som ofta benämns 10 days of darkness, alltså 10 dagars mörker, som det har pratats om i ja, ett år snart. Men ännu har vi inte sett någonting. Jag trodde personligen under en period i höstas att det inte kanske skulle bli någonting. Att det inte skulle behövas. Men nu sa han igår att det är på gång. Att det kommer att hända. Och så beskrev han då att i Storbritannien så kommer det sannolikt att bli lite kortare tid. 5 till 7 dagar och sånt där. Så jag tänkte att då, det här vill vi ju veta hur det är i Sverige. För det sa han ingenting om. Och jag vet att ni är många som följer honom. Och med rätta, för han har mycket trovärdig information. Och är en bra källa i dessa tider. Det betyder inte att exakt allt han säger är rätt. Den typen av källor finns inte. Men det finns mer eller mindre trovärdiga källor. Och han är definitivt en av dem som är mer trovärdiga. Det är så man får förhålla sig till allting nu. Att man letar upp de källor som man upplever som mest trovärdiga. Och sen så försöker man själv skapa sig en så sann bild som möjligt genom att väga in alla dessa olika delar. Och inte heller då kommer man att komma exakt till sanningen, utan man kommer att komma så nära som möjligt. Och det är det vi strävar efter, så nära sanningen som möjligt. Ursäkta mig, det är tredje videon var tror jag som jag får halsproblem precis när jag pratar. Jag har aldrig halsproblem annars nu för tiden. Men tredje videon i rad när jag känner att jag blir irriterad i halsen. Och när jag satte mig, för det var det jag gjorde, jag satte mig med mina guider och så frågade jag, kan ni ge mig information specifikt för Sverige? Och det kunde de och det fick de. Och där stötte jag också på en del störningar. Att helt plötsligt kunde jag inte få fram någon information. Det var som att alla bara hade gått hem, det blev helt tyst. Eller så bara fick jag konstig information. Och då fick jag fråga till slut, fick besked om att där är mörka energier som försöker hindra den här informationen att komma fram. Så jag fick kalla in kavalleriet och de fick hjälpa till att rensa upp och hålla undan de negativa energierna så att vår kommunikation mellan mig och guiderna skulle kunna komma fram. Så det är, och jag är säker på att halsen också är en version av det. Att där är fortfarande tillräckligt mycket mörka energier i omlopp för att de ska göra vad de kan för att den här typen av information inte ska komma fram. Helt enkelt för att ju mer förberedda vi människor är, ju mer förståelse vi har för hela bilden, för hela skeendet, desto mindre rädda är vi, desto mindre påverkbara blir vi. Så allting som kan lugna människor och höja frekvensen och skapa stabilitet och balans vill de ha bort. Och det är ju det, alltså mitt huvudsyfte är att dela information, relevant information som skapar lugn och balans och stabilitet. Och att man kan vara trygg i sig själv. Så att det är klart att kan de på något vis se till att jag inte kan prata så vore det säkert jättebra för dem. Men så ska vi inte ha det. Så jag kommer att kraxa vidare här, även om det låter skumt emellanåt. Men i alla fall. För Sverige, och Simon gjorde hade en bra poäng också som jag kommer att anamma. Och det är att det här uttrycket 10 days of darkness, det har en väldigt negativ klang. Det har en mörk agenda-klang. Och det kan uppfattas som skrämmande även om man vet vad det innebär. Så att jag tänker inte prata om det. Jag har nämnt det nu för att ni ska veta vad jag pratar om. Men jag tänker kalla det avbrott i kommunikationen. Enligt Simons förslag, att, för det är det kommer att handla om. Det är inte det att världen kommer att bli mörk, utan det vi kommer att uppleva i Sverige, nu är detta, det jag pratar om nu härifrån är specifikt för Sverige. Och det är det som är mest sannolikt i nuläget. Som vanligt, saker och ting kan förändras, men i nuläget så är detta det mest sannolika. Och det som är aktuellt då, det är avbrott i kommunikationsmedlen. Det betyder inget internet, ingen tv, ingen telefon. Och det är de metoder vi numera moderna människor har för att kommunicera med varandra.
så de kommer att gå ner. Därav avbrott i kommunikationen. För Sveriges räkning så räknar vi med att vi kommer fortsätta ha el, vi kommer fortsätta ha vatten, vi kommer fortsätta ha uppvärmning, vi kommer fortsätta ha livsmedelsförsörjning. Så att ingenting av det kommer att försvinna, utan det är enbart kommunikationsmedlen. Sen kan det ha effekt på andra saker också, som till exempel går man till vilken matvaruaffär som helst, så är deras kassasystem uppkopplat mot internet. Går internet ner så blir det svårt att handla. Men där fick jag också besked att det kommer att på lokal nivå hittas tillfälliga lösningar. Kanske inte de första dagarna, men efter några dagar så kommer respektive handlare att hitta en lösning för hur de kan tillgodose de mest, alltså de viktigaste behoven hos sina kunder. De är också intresserade av att hålla ruljansen igång naturligtvis. Alla är intresserade av att kunna handla mat och att sälja mat. Så det är inte det att det kommer att vara omöjligt att köpa mat under 10 dagar. Men det kan vara omöjligt att köpa mat under några dagar innan de kommer på ett sätt att hantera det utan internet. Så det blir väl ner i källaren, rota upp en gammal kassaapparat eller någonting, eller börja skriva kvitton för hand. Det går ju. Men det är det vi har att vänta oss. Och det kommer att vara ungefär 10 dagar. Det kommer att infalla någon gång mellan den 20 januari och början av april. Den period som också är sagt att den kommer att bli den mest turbulenta. Och det besked jag fick, det satt i sig långt inne, så att det är inte supersäkert. Jag frågade om procentsatser, det är 95% sannolikhet att vi faktiskt kommer att få ett större avbrott i kommunikationen. Så att det räknar med det kommer att hända. Men sen när det kommer att hända var lite osäkra. Men som det ser ut nu är det mer troligt mot slutet av den här perioden. Alltså från då den 20 januari till början på april, så är det mer troligt att det blir mot slutet av perioden än att det blir i början eller mitten av perioden. Det som kommer hända under den nedstängningen då, det är det som pratades om redan i våras. Att man kommer att kabla ut från USA en tv-sändning. Och då sades det att det skulle vara en loop på 8 timmar som skulle fortsätta att gå under hela den här tiden. Så att sätter man på tvn så finns inga av de gamla kanalerna. Det finns bara den tv-sändning. Och antingen så är det bara en kanal som sänder, eller så sänder alla kanaler detta. Eller så blir man liksom omdirigerad till en kanal. För det, vill man se något på tv så är det bara detta som kommer att visas. Och då sades det att det var en loop på 8 timmar. Jag vet inte om det fortfarande gäller. Det som kommer att visas då är en del, som jag förstår det, rättegångsförhandlingar eller domstolsförhandlingar, en del utsagor från personer som är ställda inför rätta, där de erkänner vad de har gjort, erkänner sina brott, erkänner förmodligen en hel del massa hemska grejer. Och det är de som har gått med på att faktiskt erkänna offentligt mot att få ett lindrigare straff. Eller mot att få vissa lättnader, strafflättnader. Sen finns det de som inte har gått med på detta. Och då får de naturligtvis en annan form av straff. En del av dem kommer sannolikt inte att överleva den här processen. Därför att det de har gjort är så förfärligt. Men då kommer det att sändas tillräckligt mycket sanningsenlig information för att människor, har de inte vaknat innan, så ska det mycket till för att man kan sova sig igenom den upplevelsen. Och det är också då som vi kan räkna med att människor kommer att, ja, hur ska vi uttrycka det på ett milt sätt, vara i upplösningstillstånd, tappa alla sina alla sina ord, känns det som. Nej, men alla sina
Jag hittar inte de orden jag söker. Allt det man håller fast vid i livet. Alla ramar. Allting som håller en uppe. Som gör att man fungerar. Som gör att man vet vem man är. Och varför man är. Och hur livet ser ut. Att allt det faller under. Att man helt enkelt tappar fotfästet. Det kan vi räkna med under den tiden. Och vårt jobb då under den tiden. Det är då det verkligen kommer att bli aktualiserat. Därför då kommer människor inte kunna ringa varandra. De kommer inte kunna ringa och prata med sina nära och kära som de inte bor med. Eller som de inte bor speciellt nära. De kommer inte kunna ha internetkontakt med de stödgrupper eller de personer som de informationskällor och nyhetskällor som de brukar vända sig till. Allt det kommer att vara borta. De kommer inte att ha sina vanliga tv-program, sina nyheter eller sina såpor eller allting som man tittar på för att hitta lugn och vardag och trygghet och rutiner. Allt det kommer också att vara borta. Så människor kommer att irra i sitt liv. Kommer att irra dels känslomässigt men sannolikt också bokstavligt talat ut på gatorna. Vad gör jag nu? Och det är där vi kommer in. Och vår uppgift, vårt fokus handlar om fysiska möten. Att prata med människor enskilt, att prata med människor i grupp, att kanske skapa små samtalsgrupper i området där man bor. För att allting blir plötsligt lokalt. Förlorar vi all elektrisk kommunikation så blir allting lokalt. Och då handlar det om grannskapet eller lokalorten där man bor eller de man har nära sig. När de bryter ihop på ett eller annat sätt eller tappar fotfästet, så är det vår uppgift att inte återfinna det åt dem, men att vara en form av informationskanal och stöttepelare och en lugnande inverkan där vi kan tala om att detta är inte slutet, detta är en mellanfas innan det nya börjar igen. För när vi kommer ur de här 10 dagarna utan kommunikation, då är vi i många avseenden på andra sidan av skiftet. Och då går vi ut i en helt ny värld. I många avseenden helt ny värld. Därför att det som sker under den här perioden, det är olika former av upprensning och olika former av avgiftning av hela det system vi är vana att leva i. Inte bara internet utan allting som har en elektrisk uppkoppling egentligen som vi hämtar information från eller som vi förlitar oss på. Medan systemet ligger nere så finns det då möjlighet för de goda krafterna att städa helt enkelt. Och också att plocka vissa nyckelpersoner som är lättare att göra i det skedet än tidigare. Så där, de kommer att göra, the good guys kommer att göra en hel del arbete eller massvis med arbete förmodligen under den perioden. Som de nu håller på fortfarande och kratta för in i det sista, att göra så mycket förarbete som möjligt så att de kan gå in liksom och verkligen göra det som behövs göras under denna tiden. För de vill ju inte heller att vi ska, att kollektivet ska ha det jobbigt eller uppleva svårigheter eller uppleva rädsla och så vidare längre tid än nödvändigt. En liten dos är välbehövligt eftersom det kommer att få människor att vakna. Men det är inte meningen att vi ska hamna i någon sorts svårighet där vi kanske har börjat få svårt att överleva eller klara oss. Det är inte alls deras avsikt. Kom ihåg att detta är militär operation. Synnerligen välplanerad av extremt kunniga, erfarna människor som vet precis hur man bedriver alla former av krigföring utan att samtidigt som man utövar så lite negativ effekt på befolkningen som möjligt. Goda makter har den avsikten när de tvingas till krigföring. Det har inte mörka makter. De skövlar gärna lokalbefolkningen eller människor överhuvudtaget. Men de som, låt oss säga, krigar med ett samvete, de vill ta ut de strategiska målen och skona civila.
Och det är så dessa jobbar, de militärkrafterna som driver den här operationen. Det är så de jobbar, så långt som möjligt, så lite påverkan som möjligt på befolkningen. Så där kommer vi och vårt kunskap, vårt expanderade medvetande, våra personliga egenskaper, vårt lugn och vår tillit kommer att stå väldigt högt i kurs under den perioden och vara väldigt, väldigt välbehövligt. Vi ska se vad jag har skrivit mer här. Eller vad de har sagt mer. Jo, att det finns vissa saker vi kan förbereda. Förbereda oss själva på. Det blir ju inte en överlevnadssituation. För det är inte den, det är kommunikationen som går ner. Den behöver vi inte för att överleva. Det kommer nog att bli några dagars tillvänjning när man inser att man har allt det där som man brukar fördriva tiden med eller där man brukar hämta information, det är borta. Så att det blir att ta fram en god bok eller ett roligt pussel eller börja umgås med varandra. Prata med varandra till och med. Här öga mot öga. Och det kan ju vara en intressant och hälsosam upplevelse det också. Men bortsett från det så är det ju inte en överlevnadssituation i den bemärkelsen. I alla fall inte i vårt land. Men det vi kan förbereda och bör förbereda är att ha kontanter hemma. Därför att sannolikheten att affärer ska kunna använda sina vanliga kassor och dra kort och, eller blippa eller swisha och sådär, den är rätt liten när internet ligger nere. Utan ska man efter några dagar kunna handla någonting så lär det bli med kontanter. Så att ha lite kontanter hemma är en väldigt god idé. Och det kan ju också vara så att man om man har den möjligheten har lite extra kontanter hemma som man faktiskt kan låna ut till människor som blir helt tagna på sängen. Eller köpa mat åt dem så att de får betala tillbaka senare, för det rör sig om en kort tid. Men att man faktiskt kan bistå sitt närområde lite grann. Eller sina släktingar eller vilka de som inte har velat lyssna på en tidigare. Att man faktiskt kan vara lite schysst där och säga, men här har du en 500-ring att köpa mat för tills affären får ordning på det igen. Så kontanter är en bra idé. Bensin i tanken. Det kommer inte bli bensinbrist, men frågan är om det finns mackar som kan rent administrativt få bensin ur tankarna utan att internet fungerar. Oklart. Vi kommer ju sannolikt inte att köra omkring en massa under den perioden, men att kunna ta sig lite grann är ju bra. Det kan i olika situationer bli nödvändigt. Om det skulle vara något speciellt menar jag. Jag menar inte att det kommer att hända något speciellt så. Men om man till exempel behöver åka till en släkting. Eller man behöver åka och handla om man har en bit eller någonting. Så att en full tank till bilen är bra. Däremot så behöver vi inte fundera på att bunkra vatten eller att bunkra mat. Mer än då för några dagar. Så att inte man, om man är en person som aldrig lagar mat själv. Utan alltid bara köper någonting för dagen, så att man köper bara till det målet man ska äta nu. Då kan det vara en god idé att ha mat så att man klarar sig 3-4 dagar. Men inte så att man klarar sig hela 10 dagars perioden. Det kommer inte att bli nödvändigt, för att det kommer att hittas vägar för att låta mat och pengar byta händer under den här perioden. Men kanske inte de första dagarna. Så om allting går som planerat så innebär det att vi har 2 månader på oss, förmodligen ungefär, tills detta inträffar. Så det är ju gott om tid att förbereda sig, så att, och det är inga stora förberedelser. Ju fler som hinner vakna innan det händer, ju enklare för dem. Och också ju enklare för oss naturligtvis när det väl händer, för att behovet kommer att bli stort bland de som ännu inte har förstått att någonting alls är i görningen. Men detta är vad vi mest sannolikt har att vänta oss inom de närmsta månaderna nu. Och skulle det förändras någonting så räknar jag med att jag får besked om det och då kan jag berätta det för er. Men i dagens läge så är det här scenariot som är det mest troliga. Och följ gärna Simon Parks. Han pratar ganska lätt engelska och inte så fort, så att även om inte man är van att lyssna på engelska så brukar det, eller kan jag tänka mig att det går bra för de flesta. Och det är en bra informationskälla.
Jag lägger en länk till honom här nedanför. Så han finns inte kvar på YouTube förresten, för att de har hotat honom där att stänga ner kanalen. Men han har en bra egen hemsida där han lägger upp sina videos också. Plus att han finns på BitChute. Så jag lägger hans adress här nedanför så kan ni kolla in det. Ha det bra hörni, så ses vi snart igen.